Oh my god. Vart hade du Insane senaste position? Samtliga enheter och samtliga enheter kom tillbaka. Insane är död. Död uppe i tornet, ja. Ja, gå ner. Bekräftar att Insane är död. Han var uppe i tornet och blev troligtvis snipad. När vi kom tillbaka så är det inre säkring som gäller. Vi går runt och patrullerar hela området. Thank you.
Ja, där vi, du vill precis där. Fordon? Försöka. Target. Det ambienta ljudet är helt sanslöst mycket jobbiga kan jag säga. Älp och kissa ner med. Patrulleringen. Redan och den är outlöst. Ska vi göra så på de norra hålen också? Yeah.
då klara. Ja. Hela den här sidan nu, östra och norra sidan är säkra. Två ursätten. Jag häller in. Check. Det kom direkt österifrån. Öst? Ja. Vi känner om jag borta vid tornet. Separeras. Varsågod. Check. Vi kommer till tornet. Jag träffar inte det. Har du stilt här då? Ja, ja. Kulle, kör. Det är en spånkulle på andra sidan muren, precis på 50 meter. Spånkulle? Ja, men jag ser inte den kulle. Nej, men jag ser spån. Det
Ja, ska vi komma? Alla hål i muren inom är minerade med triflers. Det vore perfekt om vi kunde typ scanna utanför muren, bara runt komponent. Först vi går in här, vi håller snack.
Nej, kanske. De patrullerar ju den här vägen. Jag får att man tar ett svar på, från Besk på TS, vad jag ska göra. Jag är fast. Den är apterad. Bäst räcker. Jag kommer springa på norrsidan. Precis utanför. Det var jätte... Där! Ja! Hej, Insane. Filana, du är min nya hjälte. Holy shit, vad ni gjorde bra ifrån er. Ja, men vi har ju klarat uppdraget, men det blir inte färdigt. Jaha, men säg det då. Hade jag kunnat meddela det till Bess? Ja, men det har jag gjort. Jag har skickat till Bess och allt sånt där. Så då är ju bara kände jag, nej, men då får det vara så. Vi bara lekt på slutet. Vi har ju varit inne och cirklat ut och vi har gått runt hela skiten i två gånger. Ja, har du läst mina meddelanden? Ni gjorde verkligen en fucking spec ops. Ni har klart av allt innan de ens fattade att ni var inne. Jag har spelat in allt också. Det är helt fucking galet. Yeah. Vad var ditt uppdrag? Ta Intel. Så jag gick in och vi tog datan där inne, men det hände ingenting. Och vi gick runt där inne i flera varv. Vi får leta efter fler datorer och göra det på, men det fanns inga fler. Okej. Jag såg er gå in där. Ni gick in och hittade poddatorna nu. Ja. Precis. Jag tror ni är klara. Ni är ju rakt av spec ops. Ni gjorde allt man kunde gjort. Holy shit, ni tog ut mig. Jag var den enda personen. Men har ni bäst på Steam? Yes, jag har snackat med honom hela tiden. Han har kommit upp med mig. Jag har spelat in allting. Ni har vunnit.
Ja, men kan du skriva att vi är färdiga? Yes, jag gör det. Ja. Ja, nu kom det. Jo. Därför vi lekte ju bara på slut. Ja, nej, ni gör det skitkul och skitkult. Och jag spelade in alla, jag ska lägga upp det på YouTube så får alla fatta hur jävla mycket off-for-failare. Mm. Hade inte varit det i slutet att du hade lekt och bara stått upp med som hade strålkastaren på dig? Ja, men jag gick